Jag ska beräkna värdet för uttrycket när x är lika med 4. Så jag stoppar helt enkelt in en 4 istället för x här. Så då får jag 80 multiplicerat med 4 subtraherat med 120. Så får vi räkna det. 80 multiplicerat med 4 subtraherat med 120 lika med 200.